Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. Allesammans och välkomna till Nyhetsveckan 158. Jag heter Ingrid Karlqvist och där ser ni som vanligt min kära vän och kollega Maria Selander. God dag alla. Idag heter avsnittet Bombmysteriet. Och på Daniels bild så ser ni den pixlade versionen av den 55-årige man som nu jagas. Verkar väl ganska övertygad om att det är han. Så att för en gång skulle det här inte ha inget med gängkriminella att göra. Mm. Vi ska reda lite i det här mysteriet. Mm. Ja, det är mycket som är konstigt i den här historien, får man säga. Verkligen, men det verkar vara en rättshaverist. Och sådana kan ju för sig. Vi har ju haft var ju någon annan bombman, kommer du ihåg det, som Pelle Svensson försvarade eller var inblandad. Ja, Lars Tingsten. Ja, precis. Absolut. Han var ju hemsk. Han gick till attack mot åklagare och allt vad det var. Ett par stycken som dog, tror jag. Absolut. Och han misstänktes vara kanske inblandad i Palmemordet, eller hur var det? Just det, det var då han kom in. Pelle Svensson. Pelle Svensson, ja. Lasse Svensson. Det var då som han kom in. För han hade haft något med honom att göra. Han trodde att han kanske kunde vara Palmemördare, vilket han naturligtvis inte var. Men en extremt skum och kul figur, precis som den här mannen då verkar vara. Men vi ska grotta ner oss lite i det om en stund. Mm. Och så ska vi konstatera att Magdalena Andersson, hon gav med sig. Mm. Enligt mina fåglar så var hon ju högst motsträvig till att bli Socialdemokraternas partiledare. Men nu har hon gett med sig och gav en presskonferens häromdagen där hon såg ut som om, det var det roligaste hon hade varit med om i sitt liv. Okay. Vi ska höra vad fåglarna säger om detta. Mm. Och så ska vi berätta om en mycket viktig seger för yttrandefriheten. Mm. När Soffan Hermansson blev friad här igår, var det va? Jajamän, före detta hovrätten i Göteborg. Kommunstyrelsens ordförande var han i Göteborg. Mm. Och som släpades inför rätta av två muslimer som kände sig kränkta. Var känner vi igen det ifrån? Ja. Mm. Du Ingrid, vi har som tur är ett helt gäng platina sponsorer att redovisa. Ja, det har vi. Vi har Göran G som skrev gåva. Vi har Lena som skrev förra fredagen. Donation ser fram emot ikväll. Vi hoppas att Lena även idag ser fram emot ikväll. Och så har vi Ulf L som inte skickar något meddelande. Vi har Milada. Ni är bäst. Er energi smittar. Det behövs. Tack! Jag tror att Milada även är månadsgivare, så det här är lite extra toto utanför toto för henne. Ja, för att hon har också skickat, hon finns också med bland övriga, så att hon har verkligen slagit på stort. Tack så mycket Milada. Bo H skriver heja tjejer. Och så har vi makarna B som varje månad ger oss ett fint stöd. Vi har Jonas D som skriver stöd och har skickat en jättefin slant. Andreas O också fin slant, donation. Och så har vi månadsgivarna Niklas och Magnus. Mm. Följ gärna deras exempel och Miladas exempel och bli månadsgivare via Donorbox på ingridochmaria.se. Där kan man även använda sig av Bankgiro Swish och den lilla MediaLink-knappen för att stötta vårt Sverigeräddande opinionsbildande arbete.
Jag fick faktiskt mejl idag från en som skrev att han ville mycket gärna stötta oss, men eftersom han säger att cash is king så ville han skicka kontanter och fråga då om det var möjligt. Och sa, jaja, vi tar emot alla pengar, hur de än kommer till oss. Ja, han är stor vana vid att skicka pengar så att det inte syns. Okay. Och sådär, så att, jag tänker att Postnord, man litar inte sådär supermycket på dem. Men de är väl på listan över myndigheter som folk litar minst på, tror jag. Ja, jag tror det. Eller, ja, men du, innan vi går in på nyheterna så vill vi göra lite reklam för den stora bok- och mediemässan. Den som förra året kallades den alternativa bokmässan, men nu tar vi bort sådana epitet. Och om man går in på deras webbsida så står det, missa inte höstens stora bokmässa. Och den här, jag tror det kommer att bli mer folk den här gången. Nu finns det ju inga restriktioner och sådär. Och det lilla jag vet än så länge, det är att det här kommer att bli riktigt, riktigt bra. Så den 30 oktober, save the date och gå in liksom på länkarna som vi har lagt här under för att se hur ni kan köpa biljetter. Jag ser att de har gjort en artikel och där det står tre nya talare på Svenska Bok- och Mediemässan. Och det är Katarina Järnors, Ingrid Karlqvist och Lennart Mattikainen som är bokade. Hurra! Jag kan ju smygberätta för er att jag kommer också medverka. Ja. Så ni vet det, så ni inte undrar liksom. Ska hon skicka iväg Ingrid ensam igen? Nej, det ska hon inte. Hon ska också följa med. Gå in och kolla på svenskabokmassan.se så får ni mer kött på benen. Men vi återkommer ju i detta ämne. Ja, det gör vi. Sen vill vi också berätta att idag kom beskedet, det är mycket väntade beskedet, att förundersökningen mot Hanif Bali är nedlagd. Och då ska ni veta det, att åklagaren har lagt ner det utan att ens hålla förhör med Hanif Bali. Det är så uppenbart att de så kallade bevisen den där tjejen hade inte är bevis för något brott alls. Nej, precis. Åklagaren som heter Maria Sterup, hon är ju då på särskilda åklagarkammaren som är de som utreder bland annat poliser och riksdagsledamöter och andra sådana. Hon säger, jag har förhört målsäganden som beskrivit det som framkommit mellan parterna. Jag har också fått ta del av bildinnehållet som målsäganden uppger att hon skickat på begäran av mannen och kan konstatera att det inte rör sig om nakenbilder. Jag anser inte att de aktuella bilderna utgör sexuell posering och därför har jag idag lagt ner förundersökningen. Mm. Ja! Och det är jättebra. Nu är ju då frågan, kan Hanif Bali rädda sin karriär? För att det finns en massa människor som kommer att tänka, ingen rök utan eld och han är nog en snusgubbe och sådär. Och jag tycker det är fruktansvärt, för det är helt, inte helt klart, men det mesta tyder på att detta är iscensatt för att få bort Hanif Bali. Mm. Och det finns någon annan iranier som ligger bakom den här flickans agerande. Och vi vet alla att Sverige är fullt av iranska personer som spionerar åt den iranska regimen. Vi hade ju den här personen på Livsmedelsverket som greps för ett par veckor sedan för att han hade spionerat åt Iran. Visst, absolut. Och Hanif Bali han ligger nog inte så bra till, kan jag tänka mig, hos den iranska regimen. Och så har han dessutom en massa inhemska fiender som hatar honom därför att han är alldeles för frispråkig och så här. Så det finns ju alla anledningar att misstänka att detta är iscensatt. Och det som är lite synd är att alltså, Hanif Bali har ju tidigare skrivit på Facebook att jag har gått om bevis som visar att jag är oskyldig till det jag anklagats för. Och att detta snarare rör sig om en komplott och meningsmotståndare där en ung person fått agera som bricka i spelet. Nu blir det ingen utredning och det blir ingen rättegång så att han får liksom inte möjligheter. Jag vet inte hur han kommer att göra nu, om han kommer ändå lägga fram det här i offentligheten, det material han har. Mm. För det som är synd nu, det är ju som du säger att utredningen tog stopp redan vid förhör med den här flickan och konstaterandet att bilderna inte var olagliga. Men frågan är ju också, det kan ju ligga sådana här grejer och dallra i luften att jaha, men avklädda bilder, även om de inte är olagliga, har han uppmanat henne att skicka dem och så. Mm. Och det säger han ju, att det har han massor med skärmdumpar som bevisar att det var inte så det gick till. Nej.
Men... Precis, och jag tycker att han ska, du vet, anmäla henne för falsk tillvitelse eller något liknande. Därför att alltså, det kan inte få vara så att kvinnor får anklaga vilken man som helst och sen bara komma undan med att ja, det fanns inte tillräckligt med bevis. Nej, nej. Vi får väl se vad som händer. Det är vanskligt för honom av den anledningen också, att om han är för offensiv så kommer det bara heta att åh, det är en ung tjej och hon är bara tonåring och åh, vad du går på, ska du nu förstöra hennes liv och hon är, du vet. Ja. Är du med? Alltså, ja, det är ju en balansgång där liksom. Att, Ja, det är det. Absolut. Men jag hoppas att Hanif Bali kommer tillbaka. Vi behöver honom i svensk politik. Nu ska vi ha dagens glada nyhet, och det är ju att Britney Spears efter 13 år har blivit av med sin pappa som förmyndare. Och det har kommit en alldeles ny dokumentär på Netflix som heter Britney vs. Spears, som vi har sett båda två, och den är mycket avslöjande. Och vi har tagit ut ett litet ljudklipp därifrån när Britney för första gången, eller det var första gången vi fick höra henne i alla fall, fick prata inför domstol. Och det var den 13 juni i somras, om jag minns datumet rätt. Vi har ju pratat om detta tidigare, Inger, så bara säga det snabbt, att, och då handlade det om att ett första beslut hade kommit där domstolen sa att hon nu fick rätt att anlita sin egen advokat, alltså den advokat hon ville ha, vilket hon under det här fullständigt drakoniska förmyndarskapet inte har haft rätt till, utan hon har fått en advokat som hennes pappa har valt ut och som hennes förmögenhet har avlönat under den här förmynderiet. Men vi ska lyssna på hennes mycket, mycket starka vittnesmål som hon gav i rätten i somras. I have a lot to say, so bear with me. I don't think I was heard on any level when I came to court the last time. I brought 4 sheets of paper in my hands and wrote in length what I had been through the last 4 months before I came there. The people who did that to me should not be able to walk away so easily. I'll recap. I was on tour. My management said if I don't do this tour, I will have to find an attorney, and by contract, my own management could sue me if I didn't follow through with the tour. It was very threatening and scary, and with the conservatorship, I couldn't even get my own attorney. So out of fear, I went ahead and I did the tour. When I came off that tour, a new show in Las Vegas was supposed to take place. I started rehearsing early. But it was hard because I'd been doing Vegas for 4 years and I needed a break in between. But no, I was told this is the timeline and this is how it's going to go. I was basically directing most of the show. I taught my dancers, my new choreography myself. I wasn't good. I was great. They said, if I don't want to do the new Vegas show, I don't have to. It was like lifting literally 200 pounds off of me. He immediately, the next day, put me on lithium out of nowhere. He took me off my normal meds I'd been on for 5 years. And lithium is a very, very strong and completely different medication compared to what I was used to. Not only did my family not do a goddamn thing, my dad was all for it. He loved every minute of it. The control he had over someone as powerful as me, 100,000% he loved it. And that's why I'm telling you this again 2 years later. After I've lied and told the whole world I'm okay and I'm happy, it's a lie. I thought I said that enough. Maybe I might become happy because I've been in denial. I've been in shock. I am traumatized. But now I'm telling you the truth, okay? I'm not happy. I can't sleep. I'm so angry, it's insane, and I'm depressed. I cry every day, and the reason I'm telling you this is because I don't think how the state of California can have all this written in the court documents from the time I showed up and do absolutely nothing. Ma'am, my dad and anyone involved in this conservatorship should be in jail. The last time I spoke to you made me feel like I was dead, like I didn't matter. And I'm telling you this again so maybe you can understand the depth and the degree and the damage that they did to me back then. It's embarrassing and demoralizing what I've been through, and that's the main reason. I've never said it openly, and mainly I didn't want to say it openly because I honestly don't think anyone would believe me. I just want my life back, and it's been 13 years, and it's enough.
makes no sense whatsoever for the state of California to sit back and literally watch me make a living for so many people and be told I'm not good enough. But I'm great at what I do. I feel ganged up on, and I feel bullied, and I feel left out and alone, and I'm tired of feeling alone. I deserve to have the same rights as anybody does by having a child, a family, any of those things. And that's all I wanted to say to you, and thank you so much for letting me speak to you today. Det är hjärtskärande. Det är hjärtskärande. Jag vill faktiskt börja gråta när jag hör henne. Och då ska man komma ihåg följande. Ja, Britney Spears har haft problem med sitt psyke. Och det är kanske inte så konstigt. Hon har stått i rampljuset sedan hon var liten tös. Mm. Och varit omgiven av människor av allt att döma som bara har utnyttjat henne. Och har nog aldrig fått en... kunnat lita på någon eller fått en känsla av trygghet och att hon duger som hon är, utan hon ska bara leverera hela tiden, hon ska bara uppträda, hon har bara ett värde när hon sjunger och dansar och ser glad ut och är vacker. Ja, och det värsta av allt detta, det är ju att hennes pappa uppenbarligen har kört showen på detta vis. Han har inte överhuvudtaget någon empati med Britney, utan han har bara tjänat en väldig massa pengar på henne och njutit, som hon själv säger, han har njutit till 100,000%, säger hon, av att kunna styra en sån mäktig person som Britney är i egenskap av sitt kändiskap och sitt fantastiska artisteri. Nu ska det då sägas att hon är inte helt fri. Det är pappan som har tagits bort som förmyndare, och domstolen, de har då sett till att en auktoriserad revisor, John Sable, blir tillfällig förmyndare fram till 31 december. Så ska det liksom hållas en ny förhandling då. Och jag kan inte tänka mig något annat än att hon äntligen då blir av med det. Hon låter ju fullständigt trygg och lugn och samlad, trots att hon berättar om så fruktansvärt känsliga saker. Mm. Det sägs ju i den här dokumentären, de intervjuar bland annat en advokat som är lite specialiserad på såna här förmyndarsaker då, som har representerat många människor som har förmyndare. Och han konstaterade att inte en enda av mina klienter har någonsin haft ett jobb. Så att den stora frågan är att om hon nu är så totalt utflippad i huvudet, hur har hon klarat att genomföra turné efter turné efter turné, spela in skivor, Las Vegas-shower i 4 års tid. Hur är det möjligt om hon nu är helt koko? Det hade ju inte, det förstår ju vem som helst, att det hade ju inte gått ihop. Och liksom med detta sagt så innebär ju inte det att det här är en människa som inte har några psykiska problem alls. Det tror jag att hon har, och jag menar att det är heller inte... Det finns väldigt goda förklaringar till det. Ja, naturligtvis. Och de har ju säkert förvärrats. Alltså just att hon inte litar på någon. Men jag menar, det tragiska är ju också att hon säger att hon har aldrig berättat detta. Hon har ju naturligtvis haft möjlighet, och hon har kunnat. Mm. Jag har också gjort, lagt ut klipp, du vet, på Instagram och så. Mm. Men hon var så övertygad om att ingen skulle tro henne. Mm. Att hon har liksom ljugit och sagt att hon är lycklig och att hon inte har några problem med förmyndarskapet. För om hon sa det tillräckligt många gånger så skulle hon, det kanske bli så. Mm. Och också i tidigare skede så var det så, hon har ju 2 söner, de är väl i över tonåren nu, tror jag, att hon var redo att bli av med vårdnaden av dem. Men det är ju ingen, nu är de så stora så nu kan de själva välja hur mycket de vill träffa sina föräldrar, antar jag. Britney och Kevin Federline och hennes ex-make. Så nu är det liksom inget problem. Du vet ju själv vilket hinder det kan vara. Ja, ja. Att bryta sig loss från saker om det finns barn med i spelet. Ja. Så de har ju haft, de har utpressat henne psykologiskt, känslomässigt, på alla plan. Mm. Det är fullständigt vidrigt att säga detta. Och
Jag sa det till dig innan vi började också. Det finns någonting med vackra, framgångsrika kvinnor i vissa lägen som liksom triggar folks sadism. Ja. Jag kommer att tänka på Marilyn Monroe och prinsessan Diana. Ja. Först blir de avgudade och lyfta till skyarna. Och sen kommer det något tillfälle när man liksom går in för dödsstöten. Och då finns det ingen hejd på hur elaka människor kan vara. Journalister, kommentatorer. Och, ja. Free Britney. Vi fortsätter att följa hennes kamp såklart. Och hoppas att hon i december blir helt fri från det här fruktansvärda slaveriet, vill jag kalla det, som hon har befunnit sig i allt för många år. Precis. Mm. Och nu ska vi nu ska vi berätta om att din advokat Maria lyckades med en stor seger för yttrandefriheten när han igår fick Ann-Sofie Soffan Hermansson frikänd för förtal. Berätta. Mm. Grovt förtal var det till mig. Mm. Ja, det var ju så här att tingsrättsförhandlingen var ju den avslutades redan i februari 2020. Då blev Ann-Sofie Hermansson friad i tingsrätten. Med motiveringen att det här som hon har skrivit om de här två muslimerna, Maimuna Abdullahi och Fatima Dobakil, att de var extremister. Mm. Att det är ett värdeomdöme, och ett värdeomdöme kan aldrig vara förtal. Nej. Vi ska också säga att det är viktigt att det inte är åklagare som har väckt åtal, för de menade inte att det var förtal, utan de har alltså själva väckt så kallat enskilt åtal. Och det kommer att få konsekvenser nu för dem. Det kommer att få, och då ska jag bara säga det, att efter den här friande domen mot Ann-Sofie Hermansson som var fördömligt tydlig, så kom ju hela vår grej upp då med att vi blev misstänkta och sedermera åtalade för hets mot folkgrupp. Och då var vi så pass imponerade av det som Allan Studsinski redan hade gjort för Ann-Sofie Hermansson, som var faktiskt därför som jag kontaktade honom och frågade om han ville vara min försvarare. Och det var han ju med den äran, och även du och jag blev ju frikända som bekant. Ja. Ja, och inte minst då tack vare Allan och din försvarare, gud, nu står det helt stilla. Sargon de Basso heter han såklart. Det är mycket, mycket viktigt att man har ett bra försvar. Ja, var var vi nu? Jo, nej, men precis, då nöjde de sig inte med det här. Att de ville ha skadestånd, och det här var så hemskt. Och i tingsrätten så blev de beordrade att betala Soffan Hermanssons rättegångskostnader, som i det läget var på 190 000 kronor. Mm. Hon får inget skadestånd, observera det, varken då. Därför att hon var ju den misstänkta, så att säga. Hon var ju inget offer, fast det är hon ju egentligen. Men så som den här rättegången lades upp så var hon ju misstänkt. Ja, precis. Men nej, de gav sig inte där, utan de tyckte sig vara liksom säkra på sin sak. Och i hovrätten så kallades en massa nya vittnen. Det var alla möjliga galningar, som Mattias Gardell, din gamle kompis, som vittnade då för de här Dobakil och Abdullahi. Och så var det Ann-Sofie Hermansson hade kallat bland annat Magnus Ranstorp. Och Nalin Pekgul. Ja, precis, precis. Så det var, och för annars är det ju ofta så med hovrättsförhandlingar att det blir inte, man spelar bara upp från tingsrätten, och det tillkommer ingenting nytt, men det gjorde det i det här fallet. Det tillkom nya vittnen och ny bevisning, och man körde liksom på ännu hårdare. Men vad händer då? Jo, det som händer är ju att hovrätten för Västra Götaland heter det, eller Västra Sverige. De inte bara går på tingsrättens linje och fastställer domen, utan deras skrivningar, vill jag nästan påstå, är ännu tydligare med att det här är trams och dumheter. Och de ålägger dessutom Dobakil och Abdullahi att betala ytterligare 376 300 kronor. För Allan Studsinskis arbete. Ja, och lite i förlorad arbetsinkomst för Ann-Sofie Hermansson. De tycker, alltså bara i samband med hovrättsrättegången så får Allan 350 000
till. Så då kan ni tänka hur mycket jobb han har lagt ner på detta, för domstolarna godkänner inte alltid advokaternas yrkanden på ersättning. Men de skriver det här att vi tycker det är fullt rimligt med tanke på hur mycket jobb han har lagt ner på det här. Mm. Och jag vet att han också tycker, precis som vi, att det här är väldigt viktiga principfrågor. Det här är extremt viktigt för yttrandefriheten i Sverige. Menar, du och jag vet ju av egen erfarenhet att man kan ju kalla oss till exempel nazist och fascist och rasist och islamofob. Och det händer ingenting. Man kan inte anmäla någon. Man kan ju alltid anmäla, men det händer ju ingenting. Det går ju rakt ner i liksom papperskorgen. Och då var det ju detta, förstår ni hur viktigt det är att det är inte bara vår grupp man får smutskasta och kalla fula saker, utan det är även, det gäller även för muslimer. Och jag får en känsla, jag har inte läst hela domen utan bara de utdrag du har skickat till mig, men jag får känslan någonstans ändå att här har hovrätten tyckt det var viktigt att sätta ner foten mot islam och de här extremisterna, som de ju faktiskt är, som vill göra kritik av islam förbjudet i lag så som det är i sharia-lagen. Så här har man satt ner foten och sagt det är bara åsikter, hon har rätt att tycka så här och mer, även om inte ni tycker att ni är extremister, så har hon rätt att tycka det. Men ja, precis som jag har rätt att tycka att du är ful eller alltså någonting annat, det är en förelämpning, det är otrevligt att bli kallad ful till exempel, men det är inte olagligt och det är väldigt, väldigt, väldigt viktigt att de slår fast det, och det innebär ju även att när Märta Stenevi kallar Ebba Busch för blåbrun i Sveriges riksdag så är det också lagligt. Det är otrevligt, oförskämt och idiotiskt, men det är inte olagligt. Och de är en liksom viktig passus i domen som jag fastnade för, så skriver hovrätten så här: yttrandefriheten är grundläggande för ett demokratiskt samhälle och därför måste möjligheterna till undantag från denna frihet ges en restriktiv tolkning. De var ju inne på liknande i våra mål ju. Visst, men jag menar, det tycker ju inte muslimerna, eftersom man får inte kritisera islam enligt sharia, och de vill inte ha demokrati. De vill ha ett islamiskt kalifat i Sverige. Ja, visst, visst. Ja, men så fortsätter de så här: det innebär att även om det skulle vara teoretiskt möjligt att pröva sanningshalten av de inlägg som Ann-Sofie Hermansson skrivit, så måste de bedömas i det sammanhang i vilka de gjordes. Blogginläggen gjordes i en pågående debatt om samhällsfrågor av stort allmänt intresse. Som tingsrätten också har funnit har Fatima Dobakil och Maimuna Abdullahi målmedvetet trätt fram i offentligheten som talespersoner för muslimer i Sverige i syfte att bilda opinion för de intressen de företräder. Ja, och alltså lite grann. Den som säger i leken ger får leken tåla, och de konstaterar att så här är det i politisk debatt. Syftet bakom förtalsbestämmelsen har inte varit att straffbelägga tankar, åsikter och känslor. En tillämpning av förtalsbestämmelsen i en situation som den förevarande hämmar den öppna debatten, och det är knappast önskvärt att deltagare i denna ska tvingas väga varje ord på guldvåg. Nej. Mycket bra. Men du Maria, för hon var ju kommunstyrelsens ordförande och nu är hon sopgumma. Stöttade inte sossarna i Göteborg henne i denna viktiga kamp? De har ju lyst med sin frånvaro på ett frapperande sätt, kan man säga. Nej, hon har inte fått någon stöttning alls, och det var ju faktiskt först nu under hovrättsrättegången som Nalin Pekgul vågade vittna till sin gamla kompis soffans fördel. I hennes fall ska sägas att det kan ju ursäktas av att hon faktiskt är utsatt för extremt mycket hot, och hon var rädd att det skulle liksom eskalera om hon... Ja, hon har varit utsatt just också av de här två kvinnorna. Precis. Men vi ska se en liten intervju med Helene Bergman, ett litet klipp ur en intervju som Riks gjorde med journalisten och författaren Helene Bergman, som har följt det här fallet på mycket nära håll. Du Helene, det finns ju en par till här, Socialdemokraterna i Göteborg. Och hur har deras position varit här under den här affären eller rättegången? Ja, de har inte haft någon position alls.
De har överhuvudtaget inte hört av sig till soffan vad jag vet. Inget stöd alltså? Absolut inget stöd. Nej, vad jag har skrivit, vad jag har hört var att soffan innan då, det var ett val 2018 här. Och då pratade soffan väldigt mycket om extremism, våldsbejakande extremism, kampen mot hedersförtrycket. Och då har jag hört att de sa till soffan att det är väldigt bra att du pratar om det, men du behöver inte prata om det så högt. Nej. Och varför tror du att hon har fått den responsen då? Ja, det borde du fråga Socialdemokraterna själv om. Jag tror inte att de vill lyfta det, de här frågorna. Va? Ja, det här är ju känsligt, jättekänsligt, politiskt väldigt känsligt. När det gäller islamister och ja, invandrare överhuvudtaget så är det känsliga frågor. Du har även skrivit en bok om detta fall som handlar om yttrandefrihet. Är yttrandefriheten hotad i Sverige idag? Ja, jag tycker att den är det. Jag kan väl säga det att den här boken då, som heter Den politiska rättegången, kampen om yttrandefrihet. Jag har ju fått några recensioner, men jag känner återigen att vad jag säger, mainstream media vill inte ta upp den här boken till diskussion och debatt överhuvudtaget. Jag har också då gått igenom Göteborgspostens, framförallt då kulturchefen Björn Werners artiklar i den här boken, och han är ju väldigt delaktig i att soffan har hamnat där han har hamnat. Men jag har skickat två pdf till GP. Ingen har nämnt den här boken. Och det här är ju då ett grundläggande journalistiskt arbete, kan man då säga. Där även då Fatima Dovakil och Maimona kommer till tals via rättegången. De är inte uteslutna ur den här boken. Den här boken var ju en tanke för att kunna debattera det här, för att avslöja vad det är som sker. Alltså det är så ynkligt, men det är klart, vad ska sossarna göra? De har ju haft det här avtalet med Sveriges muslimska råd eller vad det heter sedan, jag minns, 20 år tillbaka, där de utlovade att de mot att muslimerna röstar på Socialdemokraterna så skulle muslimerna få en massa platser i olika kommunfullmäktige och riksdagsplatser, och det har de gjort. Så att, jag menar, de har ju köpt muslimska väljare. Hur ska de då kunna gå ut och kritisera muslimer? De hade kunnat göra det, därför att de här har gjort sig till taltrattar för alla muslimer, och det är de ju sannolikt inte. De här är extremister, de är på den allra yttersta kanten. Så att de kunde ju sagt att ja, nej, och vid den stora muslimska gruppen, nej, de tycker inte om det här, så att vi ska stå upp mot dem. Fast hade de då fått stöd av den större muslimska gruppen, det är ju frågan, för det är ju notoriskt svårt att få med sig även lite mer så kallat moderata muslimer, därför att det är inte poppis i deras kretsar och liksom uttala kritik, även om man inte delar då deras rätt så extrema, om vi nu ska kalla det, tolkningar av islam, eller tuffa tolkning eller bokstavliga tolkning eller vad vi nu ska kalla det. Så även de som inte delar den drar sig för att kritisera den. Därför att de vet att man får inte tolka Koranen på något annat sätt än så som det är skrivet, för att annars är man inte säker på att komma till paradiset. Ja, och sen vet de ju också att om man gör det så riskerar man att råka illa ut på olika sätt, därför att de här människorna drar sig inte för att hota och allt vad nu är. Men i alla fall, ett bra domslut, så att vackert. Så nu säger tydligen de här två att de tänker överklaga, eller de tänker begära prövningstillstånd i högsta domstolen, så vi får väl se hur det blir med det. Nej, då kan man fråga sig, blir de inte avskräckta över att de nu ska upp med mer än en halv miljon i liksom kostnader för rättegång? Nej, för det samlar de in på en eftermiddag. Eller så får de får säkert statliga bidrag för sin verksamhet, så då kan de ju plocka pengarna där. Jaha du Ingrid, apropå sossarna, nu äntligen stod Magdalena Andersson i predikstolen. Ja, just det, hon gjorde ju det. Häromdagen så kallade då Socialdemokraterna till presskonferens, och en mycket nöjd Magdalena Andersson slickade i sig allt beröm som valberedningsordförande Elvis Söderström öste över henne. Det var ju ingen måtta på skicklig och omtyckt och fantastisk
Magdalena Andersson är. Ja, ja. Och då är ju detta lite konstigt. Eftersom mina fåglar som ju har sina fåglar inne på Sveavägen 68 och sådär har ju rapporterat att det satt mycket långt inne. Alltså hon ville inte. Hon Nej. Ville verkligen inte. Men det är väl... Då har jag frågat igen. Ha? Hur gjorde de? Ja, säger fåglarna. De har övertalat henne. Kanske inte lika hårt som med Löfven. Honom låste man ju in i ett rum ju. Tills han sa ja. Ja. Karin Jämtin och vem det var blockerade dörren, va? Ja, ja, precis. Ja. Mm. Julia Caesar har skrivit en jättekul artikel om detta. Ja. Kan försöka leta upp den länken för den är rolig. Men man har haft sådana här övertalningsdiskussioner. Och det eftersom man ganska snabbt kom fram till att det finns ingen annan lämplig kandidat. Nej. Det är så dåligt utbud så att, och eftersom alla socialdemokratiska partidistrikt ville ha henne så blev det ju jättekonstigt att hon skulle säga nej och så skulle de plocka fram någon annan. Så att, men hon har ju sagt hela tiden, det tror jag att jag har rapporterat innan, jag vet inte, men att okej, jag sitter över valet i alla fall. Så att det här är inte alls säkert att hon kommer att sitta, du vet, 8 år som Löfven eller andra, utan att... Men det, jag tror att det beror på lite hur det går för henne. Mm. Men du, fåglarna har också lite skvaller om... Fåglarna hävdar ju att det finns en Maggan-falang och en Mogge-falang. Just det. Och ja. Alltså den här... Nu tror jag ju inte att Anders Holmberg agerade på uppdrag av Magda Falangen. Men avrättningen av Morgan Johansson gjorde definitivt slut på alla hans drömmar om att bli partiledare. Så ja. Den satt som en smäck för Magda Falangen. Mm. Och de drar tydligen inte jämnt Mogge och Magda. Så att det är mycket möjligt att han ryker som minister. Om, ska vi säga, om Magdalena Andersson tolereras av riksdagen, det tror vi ju, för vi vet ju hur de röstade när det gällde Löfven. Men så kommer ju det här med budgeten. Men alltså då tänker fåglarna att hon kommer att alltså byta ut honom efter nästa val då, antar jag, eller? Hon skulle ju kunna göra en, jag menar hon, alltså blir hon då statsminister, vilket vi tror att hon blir. Så kan hon säga, jag vill ha helt nya ministrar här nu. Ja, inte helt nya, men hon ska ju välja sitt lag. Det är ju statsministern som bestämmer vilka ministrar han eller hon vill omge sig med. Mm. Och det kan ju finnas människor där som hon absolut inte drar jämt med. Och som hon absolut, som hon tycker är korkade eller du vet, okunniga och sådär. Så att, ja, alltså, det blev åtminstone ganska spännande framöver. Är det så att Magdalena Andersson har svårt för Mogge, så skulle jag säga att det säger någonting positivt om henne. Ja. För att det har ju annars framkommit rätt mycket negativt att hon är sur och kränkt och hon är sådär skäller på folk och det ena och det andra. Men okej, har hon så pass gott omdöme att hon har genomskådat den ormen, så... Så har hon ju lite hjärnceller mellan öronen. Men vi ska lyssna här alldeles strax på ett litet klipp ur P1 morgon som gjordes häromdagen när det då stod klart att det skulle bli hon som nomineras. Där säger Magdalena Andersson bland annat, det här tycker jag är mycket intressant. Fria Tider har skrivit så roligt under vignetten Sverige byter åsikt. Vi borde ha protesterat mot Reinfeldts generösa invandringspolitik. Och ni ska få höra här alldeles strax vad hon säger, hur hon liksom lite grann bäddar för att strama upp mer, för att gå i en mer dansk socialdemokratisk riktning. Precis som Jimmy Åkesson sa häromdagen, att han trodde att de skulle försöka göra i det här läget. Ja, vi tar och lyssnar lite grann på Magdalena Andersson i P1. Med Stefan Löfvens högst troliga efterträdare, samtliga 26 valdistrikt har ställt sig bakom henne, och igår presenterades hon av valberedningens ordförande Elvy Söderström som första kandidat att efterträda statsministern. Magdalena är den person som vet hur saker och ting är. Magdalena, hon säger som det är, och du gör det som krävs. God morgon, Magdalena Andersson. God morgon. Håller du med om beskrivningen utav, som Elvy gav av dig, kvinnan som säger som det är?
Jag tycker det var väldigt snällt beskrivet av Elvi, och ja, jag känner nog igen mig. Mm. Ja, det blir mycket beskrivningar utav din stil. Jag vet inte om du har varit på Twitter där den före detta moderatledaren Anna Kinberg Batra skriver så här: en person som är saklig, skarp och stark. Bra egenskaper för att tåla trycket på toppen och leda ett land. En statsminister som främst är snäll har vi just haft i 7 år. Det verkar inte ha löst många samhällsproblem. Vad tänker du om Anna Kinberg Batras ord? Ja, jag tycker såklart att Stefan Löfven inte bara är snäll, han har också visat att han kan leda landet i en väldigt svår tid, inte minst nu genom pandemin. Men med det sagt, många brukar säga att jag är rak och tydlig och vill få saker gjorda. Okej, vi testar din raka tydlighet här med lite enkla frågor, eller kanske svåra. Har Sverige haft för hög invandring? Jag skulle säga så här, har man många asylsökande men inte kan möta upp med, eller har man väldigt många asylsökande, så kan det bli svårare med integrationen, och det gör att människor riskerar att hamna i långtidsarbetslöshet, man får sociala problem. Och där ser vi ju i Sverige att alldeles för många människor som har kommit till Sverige, de kommer inte in på arbetsmarknaden. Det är dåligt för dem, men det är klart att det är dåligt för samhället också om inte alla får möjlighet att vara med och bidra. Så den höga invandringen har lett till problem? Ja, vi har ju uppenbarligen inte lyckats få tillräckligt många människor i arbete. Har den höga invandringen till och med varit en belastning? Jag skulle inte uttrycka det på det sättet, men när vi har haft period med hög asylinvandring, vi har inte lyckats möta upp så att människor kommer i arbete, så är det klart att det skapar sociala problem, utanförskap. Har Socialdemokraterna något delansvar i det här? Det var ju, Fredrik Reinfeldt la ju om migrationspolitiken i samarbete med Miljöpartiet. Det var ju det som ledde till den väldigt stora asylinvandring som vi fick där 2015. Ni brukar ta upp detta, och sen så la Stefan Löfven om den. Men med det sagt, hur agerade vi socialdemokrater då när det skedde? Det kan man säkert reflektera kring om det. Vi borde ha protesterat på ett annat sätt än vi gjorde. Så Socialdemokraterna har ett ansvar för att det blev som det blev? Jag tror alla politiska partier har ett ansvar för att det blev, för att vi hamnade i den situationen som vi gjorde 2015. Viktigast är dock att vi nu har lagt om politiken. Vi har en migrationslagstiftning som är betydligt mer restriktiv, som det har funnits ett brett stöd för i riksdagen och som jag bedömer kan vara långsiktigt hållbar. Mm. Ja, hon är ju mer tydlig än Stefan Löfven, men det är väl nästan alla människor i Sverige. Hon kan nämligen sätta ihop en sammanhängande mening som är begriplig. Wow! Ja. Men Ingrid, är inte det här lite höjden av fräckhet och bara skylla på Reinfeldt? Du och jag skulle ju vara de sista och liksom frita honom från ansvar. Mm. Men det var ju faktiskt så att... Vi kan väl titta på den här bilden från Migrationsverkets hemsida. Där finns det massor med statistik, och bland annat så kan man se antalet permanenta uppehållstillstånd ända från 1980 till 2020. Och då kan vi börja med att tala om att på dessa 40 år har Sverige delat ut 2 638 547 permanenta uppehållstillstånd. Och de allra flesta, det vill säga ungefär 2 miljoner, har kommit sen millennieskiftet. Mm. Om man tittar på 80-talet så låg det där någonstans 10, 12, 13 000. Och sen så började det öka, så gick det över 20 000, 30, något år var det 44 000 och så dalade det lite igen. Och sen så var det en jättepuckel där 94, det var väl Balkankriget då, va? Mm. Ja, och sen så åkte det ner igen på 30 ungefär. Och sen så kan man säga, ja, så steg det upp till 60 000 ungefär. Och så kommer vi då till 2006. 2005 var det 62 000 drygt. Och så kommer då 2006 med 86 000. Och sen
fortsätter 86, 85, 90, 102. Det är alltså Reinfeldt-åren. Mm. 2014 tillträdde Löfven och då har vi 115 000, 115, 150, 135, 132, 117 000 och 2020 bara 88 000. Mm. Så jag menar, alltså det har ju fortsatt. Det är ju inte så, om hon nu tyckte att vi borde ha protesterat när Reinfeldt, varför gjorde de inte om politiken när de tog över efter Reinfeldt då? Om de nu plötsligt tycker att det här var dåligt. Mm. Nej, därför att det passade dem som hand i handsken. Och varför Reinfeldt fyllde landet med sosse-väljare är ju... Ja, jo, men det har vi ju konstaterat nu i efterhand att han var ju uppenbarligen helgalen, eller så var han bara globaliststyrd, eller både och. Mm. Det ena kanske är förutsättning för det andra, jag vet inte. Men ja, precis. Och man ska komma ihåg det också, det här anledningen till att den enda anledningen skulle jag säga att det dippade från 117 000 drygt 2019 till 88 000 drygt 2020. Det är ju pandemin. Ja, ja, visst är det så. Och ingenting annat. Och det finns ju andra siffror också som visar att de allra flesta av dessa är ju då inte sådana som har fått asyl. Utan den stora kakan numera, det är arbetskraftsinvandring. Det vill säga kebabtekniker. Mm. Det är ytterst få av de här som är raketforskare som kommer hit. Det finns ju sådana som kommer för att jobba på universitet och high-tech-företag och så. Men den stora massan är ju med outbildade människor som ska jobba med städning och liksom servera mat på pizzerior och på kebabställen och sånt. Det är helt vansinnigt. Och personliga assistenter, icke att förglömma, till klanen. Mm. Ja, där det fuskas hej vilt med antingen importerar man handikappade släktmedlemmar eller så får folk spela handikappade. Ja. Ha, ska vi lämna Magdalena Andersson där här så länge? Ja, det gör vi. Gå vidare. Kastar till bombmysteriet. Ja, precis. Ja. Jag tänkte jag kollar här på tidningarna nu så inte han är gripen. Ja. Men det verkar han inte vara ännu. Det var ju så att häromdagen så vaknade vi ju upp till Beirut. Mm. Ett lägenhetshus i Annedal i Göteborg, som alltså är en mycket fin stadsdel i centrala Göteborg där det mest bor svenskar vad jag förstår. Det hade sprängts en rejäl bomb som hade liksom slagit ut fönsterrutor och det började brinna och liksom folk hoppade från balkonger och 6 stycken till sjukhus med allvarliga skador, men det har man inte läst något mer om, så jag antar att de klarade sig. Jag har inte hört någonting om att någon har avlidit än. Nej. Så länge, tack och lov, men en mycket omfattande explosion är det ju, och som du säger också så var det inte bara själva explosionen men den här enorma tryckvågen som flyttade på väggar och blåste ut dörrar och sprängde fönster och allt möjligt, utan också just det här att den här explosionen, att det började brinna lite i hela det här huset och det blev en enorm rökutveckling och människor blev instängda i sina lägenheter och allt det här otäcka som kan hända. Dramatiskt. Och nu slår det mig att med tanke på bombens effektivitet så borde vi redan då ha fattat att det här inte var några gängkriminella. För det brukar vara så här, det var porten som sprängs. Ja, precis, det är puff sådär. Och det är ju inte meningen i sig att människor ska dö, utan det är ju en varning till någon av deras konkurrenter som bor i det här huset. Du ska veta att du är inte säker någonstans. Vi har koll på dig. Mm. Så att det här hade nog redan från början. Men nu tänker man ju gängkriminalitet så fort det händer någonting sånt här. Ja, det är inte men konstigt. Och det framkom Ingrid, det framkom ju tidigt, och dina fåglar berättade detta för oss innan det framkom i media, att du bodde bland annat en polis i det här huset bodde som har vittnat i en massa sådana här gängrättegångar och som är väldigt utsatt. Ja. Och att det var ett tänkbart motiv som man undersökte. Men men så visade det sig då att nu har man misstankar mot en 55-åring som, ska vi säga hans namn eller?
Nej, vi kan skita i det. Det är inte intressant. Han har polsk bakgrund. Han har polsk bakgrund och har nu bytt till ett svenskt namn. Han är som sagt 55 år och han och hans mamma har stått skrivna på den här lägenheten. Mamman har däremot flyttat in på ett äldreboende och där har han varit och bråkat med personalen för att han har inte fått tillgång till sin mamma så mycket som han önskar, och det beror ju på pandemin och allt det där. Va? Och han har då, alltså han har alla drag för att vara en rättshaverist. Han har anmält dem, han har bråkat med dem och liksom betett sig allmänt störigt. Och nu skulle han vräkas ur lägenheten. Och det finns flera grannar som har berättat för olika tidningar att de tyckte att han var en kuf. Men det får man ju vara ju. Men att han sprang upp och ner i källaren och att det luktade konstigt. Och att det var tydligen någon som till och med hade slagit larm till polisen. Men som du sa, jag har en knepig granne. Polisen kan inte gå in och göra husrannsakan för att någon är knepig eller för att det luktar. Nej. Så att det är ju svårt. Men och det som det är väl det mest graverande, dels att han inte går att hitta. Men också att han... nu tappade jag vad jag skulle säga. Jo, att flera grannar hade sett honom lämna huset på denna tidiga morgontimma precis innan det small. Det tyder ju på att det är han. Ja, det mycket pekar ju i den riktningen just nu, och polisen menar ju på att jag såg att någon polis sa i någon tidning innan idag att vi har inte hittat honom än, men kommer vi att göra. Ibland är det så att folk försvinner, men de verkade väldigt liksom säkra på att de kommer att fånga in honom i sinom tid. Och jag frågade fåglarna, så alltså, men han verkar ju vara en stolle, kan han verkligen hålla sig undan? Ja, han har ju ändå planerat den här bomben, så han kan ju ha planerat andra också, lånat någon sommarstuga eller sover i en bil eller har förberett ett gömställe i en källare, en vind eller i ett naturområde. Så att det kan ju ta några dagar innan de hittar honom. Ja, det som är lite konstigt är att varför har han då, han har valt att spränga det här huset för att han skulle vräkas, tror vi kanske då. För jag tänker att som han, Lars Tingsten, bombmannen kallad, han valde ju att bomba olika myndigheter. För att han hade en beef då i sån här klassisk rättshaveristisk anda med dem. För man tänker att... vad har han stackars grannar med? Ja, men precis. Men han har väl inget otalt med dem. Men det var de som har klagat att det är därför han ska vräkas. För det är väl... Det kan ju inte ha någonting med det här med mammans äldreboende och det att göra. Eller kan det vara så att han tror att de har gjort det? Eller är det liksom riktat bara mot hyresvärden då? Eller husägaren? Att han ville spränga huset för att han var förbannad över att han skulle vräkas. Det går inte att riktigt få kläm på det i nuläget. Men en intressant grej är, och nu ska man ju ta såna här intervjuer med en jättestor nypa salt, men GT gjorde en stor kartläggning igår, tror jag det var, av ungefär det här vet vi nu. Det var igår. Och då hade de bland annat pratat med en väninna, som de kallar det. Och de hade pratat med flera närstående. Men den här personen säger att han, det kan inte vara han vet ingenting om sprängmedel. Hon håller det för helt otroligt. Hon har försökt ringa honom en längre tid och inte fått tag i honom, varit väldigt orolig. Den närstående är övertygad om att mannen inte skulle kunna göra sig skyldig till någon sprängning, även om han varit upprörd både på mammans äldreboendes personal och på den förestående vräkningen. Han kan ingenting om explosiva varor, säger väninnan. Då undrar jag, hur vet hon det? Har de suttit och diskuterat? Kan du något om explosiva? Nej, inte jag heller. Alltså, det är liksom inget samtalsämne som kommer upp. Och för övrigt så är det ju inte alls svårt. Det var att gå ut på nätet. Hur gör man en bomb? Frågetecken. Och så får du hundratals, om inte tusentals, artiklar. Och nu så idag för några timmar sedan så kom det ut i Aftonbladet att polisen säger att det här var inte en traditionell bomb som innehåller dynamit, utan det är någonting mer avancerat. Något mer avancerat?
Det är ju intressant om han nu inte var en van bombmakare. Som ja. Sagt, det är lite mysigt för såna här IEDs som de kallas, improvised explosive device. Ja. Det är ju någonting som bland annat talibanerna har varit väldigt duktiga på i Afghanistan, och de är otroligt enkla, de här minorna, rörbomber och sånt som de ja, brukar, precis. Ja, jag menar inte avancerat på det sättet, men han har inte gått och köpt dynamit, gubbar. Han har blandat ihop någonting. Polisen säger att det kan vara en blandning av olika vätskor. Det är mycket möjligt att det är gaser eller förgasad vätska som exploderat, säger en källa till GP. Om man blandar exempelvis bensin med andra vätskor i fel proportioner kan man nå upp till en enorm sprängkraft. Ja, och ja. Polisen säger också att de tror inte att han har lämnat landet, hur de nu skulle kunna veta det, för det tog ju ändå ett par dagar innan man kom fram till att det var han som var huvudmisstänkt. Men ja, vi får se. Det är en av de roligaste inledande meningarna jag har läst på ett tag i en artikel. Mannen som misstänks för explosionen i Göteborg kan befinna sig i Göteborg eller någon annanstans. Alltså det är så du. Ja, men alltså, det blir bara värre för varje dag som går, Maria. Det var ju, Expressen hade ju något igår om att lägenheten skulle vräkas. Ja, just det, just det. Ja, och det var ju också någon formulering som vi också läste i Expressen, GT, att han hade... Alltså det de ville säga var att han hade, den här polisen som bodde i huset hade förhörts av sina poliskollegor. Men i själva verket så de formulerade så att de fick då låta som att polisen hade försökt spränga sina kollegor i luften. Ja, ja precis. Ja, det är varenda dag så är det liksom, alltså det är sådana syftningsfel och det är så illa skrivet som man ryser i hela kroppen. Vi kommer att följa det här naturligtvis med stor spänning och med förhoppningsvis mer info kanske från fåglarna. Yeah. De har varit lite motsträviga i det här fallet, eller? Ja, de har nog inte varit så involverade som de skulle ha velat. Men jag tror att de är det nu. Ja, det är bra. Det är bra. Nu ska vi faktiskt gå över till vår stående sektion som kallas Sprutnytt. Och det innebär att ni som tittar i efterhand på YouTube, ni får gå in nu på ingridomaria.se och titta via BitChute eller Rumble istället, för det här måste vi klippa bort i morgon, annars så stänger YouTube av oss. Nu är det, jag brukar ju säga det nu för tiden, att oj, nu har vi dratt över rekord mycket, men idag har vi dratt över rekord mycket. Mm, jag ser det. Det programmet kommer att bli dubbelt så långt som det brukar vara typ, nästan. Nej, inte riktigt, men mycket långt. Men vi hoppas att ni gillar det och att ni tycker att det är kul, att ni får lite extra. Ja! På benen. Om man då tycker att man har fått det och gillar det man ser och hör, vad gör man då? Då går man in på ingridomaria.se och så hittar man swishnummer, bankionummer, donorboxen där man mycket gärna får bli månadsgivare, och medialink-knappen som med fördel kan användas till lite mindre belopp. Så om ni vill hjälpa oss i vårt Sverigeräddande opinionsbildande arbete, vilket vi hoppas att ni vill. Alla bidrag mottages tacksamt, både stora och små. Stämmer bra det, Ingrid. Nu önskar vi alla en underbart trevlig helg och säger som vanligt, Gud välsigne er. Gud välsigne er.